The Jinx. Hallå, hallå! The Jinx och välkomna till Crackback! Oh yeah. Idag hörni, idag. Vi måste städa idag. Vi måste städa, titta här. Vi gör så. Till exempel, oj, där har vi en sån. Här. Nu har vi en sån liten plutt. Och det går inte att göra så, för nu har vi den där och så. Nu, ska vi se. Där, ja. Se, där försvann den. Så vi måste springa runt lite och städa lite. Lite vad som var stans, tänkte jag att vi gör idag. Så kan vi se om vi ser något nytt roligt på där vi bor liksom. Så, där. Då ska vi se. Vi måste börja med det här taket. Och frågan är vad vi ska ha på det här taket. Jag är inte riktigt nöjd med det här också, med glaset. Men vad är det som låter här? Vad är det som låter? Jag kan inte lokalisera det ljudet. Är det här inne? Nej. Den är här åt den. Är det ens hos mig eller hos UFO? Wow! Gud vad rädd jag blev. Den är sjuk. Tusan är det som låter. Och då kommer vi ut här. Men om vi går ner. Här är en sladd. Vad är det här? Vem bor här? Oh, tjena. Det är UFO-ställe. Där. Men vad är det som smäller? Är det de här rock crushen är det ju. Alrighty then, alrighty then. Found it. Så är det faktiskt att bo lite i spån. Man vet inte riktigt vad man vad man har. Det där var ju väldigt nära dock. Men ingenting som är farligt eller så. Nej, det är man inne i basen så hör man ju ingenting sånt. Nej, det gör man faktiskt inte. Här, då kommer vi ner här. Då vill vi sätta upp den lilla så där med. Så. Hopp, nu sitter fast. Ja, sitter fast. Där. Så. Bam. Nu hör man knappt. Den ska vi ha här. Så vi gör så. Så. Bonk, bonk. Så. Då är det klart. Inte världens bästa städning. Men sen har vi ju den här. Den här sköter ju sig ganska bra här själv här bak. Så då borde vi kunna sätta upp någonting här. Likadant, det här är ju så jättefullt. Så det man skulle kunna göra, det är att den här kabeln som går... den. Tackar. Du går... där istället. Så. Och då behöver vi en elitkabel där. Nej. Vi ska se. Vi ska se. Det är ett labbteknikelblock. Frågan om min sån remote där någonstans. Remote. Wireless. Golden bag of holding. Jag tror... har vi någon pouch här då? Punch. Nej. Då ligger de. Här. Då ska vi gå till temp där. Då kommer vi hit. Här har vi också grejer att fixa. Den här kistan. Där.
har vi någonting. Har vi någonting i den här? Vi har de, den, inte den, men den skulle du kunna titta i. Den skulle kunna ligga i denna. Nej. Nej, nej, nej. Här har vi faktiskt två Tesseracts. Använder vi Tesseracten till den här förresten? Det gör vi på den sidan. Men in, jo, titta, vi använder den där med. Bra. För här ska vi ha ett stort fönster sen. För när man är här borta så ska den, man ska se hela den här där borta som en stor, stor sfär. Jag gillar att det går lite runt så här. Golvet kommer dock bli väldigt platt i och med att det kommer vara det här, vad heter den, bedrock står där uppe med svart glas. Så jag tror det kommer bli, titta det. Tackar. Så jag tror den kommer bli bra. Men frågan är, vad är min wireless thingy-dingy? Vad har vi där? Pattern. Skystone. De där ska vi ha med. De kan vi ta, den kan vi ta, den kan vi ta. Så. Bam. Home sweet home. Taket var det. Taket var det. Frågan är vad vi ska ha. Så. Boink, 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 boink. Så. Men snälla. Re. Nej. Exchanger. Den här. Så då ska vi se. Vad ska vi ha för block i taket då? Vad kan gå bra här inne? Vi har ju faktiskt olika sorters färger. Så vi har fyllt ut svart hela. Så det är egentligen bara det som är i mitten här som måste ändras. Mm, vad har vi? Har vi något kul? Någon rolig färg? Den där. Air infused stone. Hur ser den ut? Är det äckelrörelse i den? Så den kör vi inte. Vi skulle faktiskt kunna klämma in några sådana här. Och så ska vi se. Då skulle vi kunna ha den typ en där. Då är det två från varje sida. Då har vi en, två där. En, två där. Och en, två där. Om vi nu slår, sätter på F7 så. Så kommer inte de ena ner där. Så vi sätter den där då. Då kommer den dit. Men vill vi ha den där? Nej. Nej. Så gör vi. Till att börja med. Tackar. Och där har vi en skystone som saknas. Alltså det här måste städa så här. Man gör oftast någonting och sen kommer man på, men fasen, det går inte att göra så. Får man göra så? Och sätta den där och sen sätta glas där. Så. Lille Nellybjörnen. Men då är frågan, vad ska vi ha för färg här uppe? Jag vet någonting som kanske kan funka. Frågan är om vi har något kvar sån här i. Det har vi. Det har vi. Bucket ska vi ha. Bucket, hur många har vi? Vi har 11. Vi tar allihopa. För vad vi kan göra det är att vi precis som vi hade i på vad var det? Maera. Jag tror det var första andra Maera-packet. Så vi tar bort de här. För vad som händer med glowstone, eller glowstone som vätska, det är att den rinner rakt upp och ner. Så man kan placera en tak så här. Upp. Så kommer den sprida sig i taket istället. Något sånt där. Och vet ni vad? Vet ni vad? Sen gör vi så här. Sky Stone. Kan vi göra sådana släp? Det går inte. Däremot kan vi faktiskt göra så här.
så. Vi kan såga dem, tror jag. Om jag sågar dem. Så, då ska vi se. Kan vi göra någonting med dem här nu? Vi kan placera dem där, va? Så, ja. Nej, inte så. Inte så. Så, kolla här nu. Så då gör vi ett litet sånt mönster runt omkring de här. Där. Boink. Och den tar man slut. Kan det funka, tror jag? För då tror jag att... Nej, det blir det inte. Men vi kan faktiskt göra så här. Vi kan faktiskt göra så här då. Att vi tar 4 back såna här till. 1, 2, 3, 4. Där. Hur mycket har vi här idag? Ah, det är inte så mycket. Inte så värst mycket. Vi ska ha en sån elit där också. Den går ner. Där. Perfekt. Perfekt, perfekt, perfekt. För då tror jag att vi kan lägga den här. Så ja. Och sen lägger vi en här. Det rände in där. Har vi inte glas här uppe eller? Vi har ingen glas här. Ha! Där ser man. Glas. Vi tar svart glas. Så, ja. Så då ska vi se. Vad är det vi ska ha glas då? Nej. Där. Har vi ingen glas här? Kan jag så? Nej, vi har ingen glas där. Så. Nu sätter vi den där. Vad händer då? Då mixas de ihop så. Det här var rätt läckert faktiskt. Det var rätt läckert. Så vi tar och sågar till lite bitar till. Där kanske. Det blir säkert jättebra. Så, då ska vi se. Vi ska ha en där. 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 Men hörni. Blir det rätt här nu? En kvar där. Ja, men det blir det. Det blir det. Det blir precis rätt. Så och det. Där. Och en till här. Emmy rummet. Det bara lyser om den. Kan vi ha det så här, tror jag. Nu ska vi se. Däråt. Häråt. Är det sjukt mycket. Är det låg FPS. Medan däråt är det bra, bättre FPS. Men så där tror jag vi kan ha det där i alla fall. Vi behöver ha en elitkabel. Elite cable. Den. Så. Och så ska vi se om vi kan städa upp lite här också. För vi skulle ju ha. Då ska vi se. Den går ner där. Finns det någonting i mekanism. Mekanism. Som har covers. Det är faktiskt intressant. Nix pix, det gör inte det. Inte så jag kan se i alla fall. Så då är frågan. Den vill vi ju inte ha så egentligen, utan vi vill att den kommer ut där. Och sen så.
För då kan vi ta bort den. Den här är också helt åt pipan. Ja. Det blir nog bra, ska ni se. Då ska vi ha en technical block, var det. Då kommer vi in här i vårt rum som har väldigt dåligt FPS. Technical block. Där. Bam, bam. Bam, bam. Boop, boop, boop. Så. Då är det klart. Där har vi bokbinderi. Vi gör så. Så. Så är den här delen någorlunda klar. Där har vi en sån. Där. Då är det en factory block. Vi måste ha. Factory. Inte face, men factory. Två stycken. Det här går ju faktiskt rätt bra. Vi har fixat taket. Bonk, bonk. Så. Här har vi också. Vi behöver göra så där. Och. Där. Så då. Det var det klart. Det har vi också. Titta. Det är den. Då är det klart. Den här är klar. Frågan är om vi behöver ha de här egentligen. Induction smälter och alloyen. Nej. Vi rensar dem. Ta bort dig. Det är sånt där. Nice, nice. Vi behöver ingen sån. Heller. Frågan är om vi behöver ha de här. Nej. För jag tror vi byggde det så... Oj. Jag tror vi byggde så i början att det skulle inte vara så mörkt här inne rent ljus. Men alltså, vi satte ju faktiskt dem här. Och jag såg en sak till där. Vi har ingen trap då där. Vi har en keine trap då en gesetten där. Trap door. Boop. Titta här. Boink. Det är jättemycket ställen det är fel på. Så, då har vi den klar. Här har vi de luftarna där. Den är där. Så här är det ju ingenting. Men att vi måste stänga dörren så. Får vi innerström i den här? Nej, den drar ström. Då ser vi det. Där är fint. Där är fint. Där är inte bra. Tills nu är det fint där. Där har vi den. Sen har vi här borta. Där är den portalen. Sen har vi här. Här är ingenting egentligen. Frågan är då hur vi ska göra här. Jag tror att vi ska riva ner den här. För att, nej, vänta. Vi kan göra så här. Vi kan göra så här, tror jag. För vi behöver ha mob essence. Och då tror jag vi kan göra så att vi kör applied. Applied. En jetdux. De har, eller inte de, det är nog AE-staff som har den, tror jag. AE-staff. AE-stuff. Är det inte det de som har här portable fluid står det här. Vad är den här? Oh, portable. Kan vi inte söka på fluid då? Fluid. Tre sidor. Här ska vi se. Här har vi ju med fluid storage. Frågan är om vi måste ha en annan. Vi måste ha fluid interface. Inga problem att göra det. Ska vi se om vi kan ha en sån. Wow. Oj. Hoppla, Kerstin. Och där måste vara tre såna, så då blir det ju 9. 27 första och 9 av de andra.
Ska vi börja med den här då? Och kolla här. Tjena. Den är ju svindyra. Ja, det gör vi inte i detta avsnitt. Men det man skulle kunna göra, det är... Wow! Att den här som producerar... hur är det med den här? Sludge... Ni ser. Vi har jättemycket essence i den där. Och då undrar jag, finns det någon tank vi kan använda istället? Tank. Vad är det här? Ultimate gas tank. Gas tank. Blood tank. Oh. De här kanske. Men sen har vi de här. Thermal expansion. Jag väntar lite nu. Jag säger att jag måste äta med snart. Mekanism. Har inte de? Jo, här. Ultimate fluid tank. Vad kan man ha med? Well, ultimate fluid. Ultimate tank. With whiskey. A hand-distored portable tank that lets you carry multiple buckets of fluid whenever you please. Also doubles as bucket. Oh. Då har vi en sån. Den rymmer. Det här. Jag ska prova en sån här. Jag ser ifall det funkar. För då kan vi använda en sån tank vi skjuter över all mob-essence. Så då ska vi... Oh, nu måste jag äta. Så. Tank. Nej. Hur mycket rymmer de här förresten? 512 millibucket. Vi har dem. Och inte den. Men en sån här. Och sen kan man göra det till en sån. Då är det invar. Och sen är det, har den 512. Det var 512 va? På en resonant. Will occupy the top side. Modular cost. Där. 512, ja. Om vi tar mekanism istället. För här har vi ultimate tank. Fluid tank. Står det hur mycket den rymmer? Nej. Det gör den inte. Det står inte där heller. Jo, där står det. Har vi någon mob? Allt med biomasses. Vi gör så här då. Mob essence. Men jag tror tusan att vi kör på en sån här. Vad har vi dem? En sån här. Så vad vi börjar med? Vi börjar med att göra en sån. Där. Sen gör vi en sådan. Jag tror vi ska ha invar. Där ja. Sen har vi reinforced. Jag tror vi ska ha sådana glas med. Och sen har vi en resonant portal på tank. Och den gör vi där. Bam. Och den här lilla, den lilla bad boyen borde rymma. Ett par i alla fall. Så vi tar bort dig. Sätter dig där. Då kan den extra knäcka i alla fall. Som vi är redan uppe i 13 000. Intressant. Det jag skulle... vill jag göra med någon gång, det är att den vi har i farmen, att man skulle sätta in den XP'n här och på så sätt omvandla XP'n till mob essence. För jag vill bygga upp någon slags mob essence tank.
Det skulle vara snyggt att ha en sån här tank här. En sån här iron tank. Då hade vi kunnat skicka det till den. Och ha en backup där på den. Så jag tror vi gör så. Det kanske vi kan göra i ett kommande avsnitt. Men jag tror vi sätter stopp här för idag. Glöm inte att trycka en liten tumme upp. Glöm heller att kommentera. Och glöm inte att prenumerera om ni inte redan gör det. Så ses vi imorgon i ett annat avsnitt. Eller i eftermiddag. Vi får se. Ha det bra. Hej då!